Nu så säger vi välkomna till Emanuel Karlsten som är journalist och Judith Wolst som är, ja vad ska vi säga, online-strateg kanske? Kan man säga. Kan vi säga det? Välkomna. Tack så mycket. Hur är läget? Det är fint. Ja. Väldigt skönt att vara här. Ja. Hur ser ni fram emot i veckan? Vad tänker ni på? Alltså det, för mig är det mest, jag ska ha olika jobb och sådär, men mest är det egentligen att få mötas så här, träffa dig och träffa folk ute på stan. Så det tycker jag är det absolut bästa. Det andra är nästan sekundärt, talen och seminarier och så vidare. Ja, mingla är det som är verkligen det primära. Att träffa nya oväntade bekantskaper och så vidare. Mm, roligt. Mm. Jag brukar vara här och ha väldigt mycket jobb. För jag driver en byrå så att då är det ju mycket kundjobb. Och i år så har jag nästan inget sånt. Oj. Så att jag får vara här och bara ja, mingla runt lite. Jag vet inte riktigt vad jag ska bete mig. Är det för att ni inte har kunder eller är det för att du har trappat ner? Nej, jag har inga kunder på plats det här året. Så att det är lite ovanligt. Hörrni, vi gick ju in i det här att vi ska prata om sociala medier. Vi har mejlat lite fram och tillbaka. Jag har skrivit så här, hur viktigt är det? Ja. Det låter lite gammalt. Det låter lite trist att prata om det. Ja. Eller? Ja. Men det behövs. Men känns det inte som att vi är kvar där lite? Ja. Eller? Nej, men om Stefan Löfven gick ut på Twitter först i veckan så är det fortfarande kanske inte självklart. Nej. Så att vi kanske kan prata ett par år till om det. Vem är bäst då på Twitter om man tittar till partiledare och partierna själva då? Jag skulle säga Annie Lööf. Hon är naturlig där och finns på den här, heter den Mingla-appen va? Till exempel, Mingla-appen, som enda partiledare tror jag. Ja. Så att hon och sen finns det säga att du är lite partisk i det här också? Jo, Carl Bildt får också poäng. Ja, okej, okay. Ja, bra. Det är bra att ta någon annan. Okej, okay. Emanuel? Nej, men jag tycker att de har verkligen de senaste åren har sett, inte bara Twitter är ju en av flera kanaler såklart, men att alla partiledare verkligen har försökt att steppa upp och se att det finns en poäng att positionera sig där på samma sätt som man positionerar sig med att träffa folk på stan, på torgmöten och åka ut i landet och så vidare. Så är det ju självklart såklart att finnas där. Folk har kanske allra mest tillgång till politikerna. Så att Annie Lööf är ett jättebra exempel. Det är Jonas Sjöstedt med sin väldigt torra humor fungerar bra. De gör det på väldigt olika sätt. Ju. Jag tycker Björklund var rolig häromdagen när han höll på med kolbiten där, precis. Stefan Löfven är ju verkligen, har ju varit sämst digitalt sett, egentligen rakt igenom ska jag säga. Även om han har på Facebook försökt och så. Men den entrén som han gjorde på sitt Twitterkonto här i veckan var ju katastrofal. Han stavade fel två gånger i första tweeten och lät den ligga kvar. Det är ju en usel entré av en av de sista demokratier i Sverige som inte hade en statsminister på Twitter. Jag tror det bara var 11 stycken demokratier kvar i världen som inte hade en statsminister på Twitter. Och när Stefan Löfven väl gör entré så stavar han fel två gånger. Mm. Det säger ju någonting om digitala träben som man har när man slappar ut på något sätt. Mm. Men det är väl lite så fortfarande en generationsfråga att det kommer sig mer naturligt för de yngre partiledarna kanske. Men det där tror jag också kommer suddas ut ganska snabbt. Sen är väl frågan, nej, Stefan Löfven kanske inte kommer finnas på Snapchat inom ett halvår, men de här breda medierna. Nej, men, och det är väl en poäng där du säger alltså, det naturliga gör ju att frågan fortfarande kommer upp. Är det bra att finnas på sociala medier? Så det är ju alla de som frågar, är det bra att ha ett telefonnummer? Eller är det bra att träffa folk på stan och så vidare? Det är så onaturligt, eller är det fortfarande, det känns som en arbetsuppgift som ska läggas på schemat för väldigt många politiker och företag också. Och då blir det den frågan liksom som man ställer sig, tror jag. Men om vi just tittar på det där, målgrupp. Twitter känns ju som vit medelålders man, lite elakt sagt. Men Facebook, där var ju Anders Ygeman, inrikesministern, var ju ute och hans pressekreterare och pratade om att de hade boostat ett Facebook-inlägg. De hade helt enkelt köpt upp så att fler skulle kunna få ta del av Facebook-inlägget. En Nyheter 24-artikel tror jag det handlade om. Vad tycker ni om det? Ja, men det, det har jag inte ens hört talas om. Jag antar att det bara är köpt via Facebooks egen plattform. Och Facebook har ju gått från att vara ett medium där man faktiskt förtjänar sin uppmärksamhet till att väldigt mycket skruvas ner på det organiska flödet till att bli mycket av en annonsplattform. Så att det gör väl väldigt många företag, organisationer och partier. Så att det tycker jag inte är något konstigt att köpa räckvidd. Nej, men man kan väl se, det du säger om Twitter då, att det är vita äldre män och sådär som hänger där. Det är ju en sändning, men Twitter, om vi börjar i den änden, så är det ju väldigt mycket det. Varje person har ju sitt eget Twitter, om man ska säga. Om man ska se totalen på Twitter så skulle jag säga att det är mycket unga tjejer, Sara Larsson-generationen, som börjar ta över allt mer där. Absolut. Men
däremot vi som är här i Almedalen, vi representerar ju ett eget slags Twitter här som umgås i en typ av bubbla. Det är ju som ett slags stort live som är här, ett live-Twitter som går runt här i Almedalen. Som pågår dygnet runt. Ja, precis. Så att det är det ena, men på Facebook är det så att där är det ganska svårt att... Det skapas ju också bubblor ofta kring Facebook där och där. Kan man behöva den här knuffen om man vill nå en större målgrupp? Det vill rikta in det kanske mot en särskild målgrupp, en särskild ålderskategori eller en yrkeskategori. Då kan det vara väldigt viktigt att köpa sig den räckvidden och säga jag vill att den här annonsen, den här artikeln i det här fallet då, ska nå den här gruppen, för det är viktig information som de har skrivit för den här målgruppen, och så köper man sig den här räckvidden. Ja. Nej, men det är intressant det som vi kallar för filterbubblor, att jag får hela tiden min egen världsbild bekräftad via de här sociala kanalerna för att det är algoritmer som styr, så att för att komma utanför och nå ut till andra typer av bubblor så behövs det annonsering till viss del, så att det är ett sätt att faktiskt nå ut till de som inte redan är frälsta. Mer pengar till Facebook helt enkelt. Ja, det är så det har blivit. Jag ska säga det också, välkomna alla ni som droppar in. Vi pratar sociala medier på Expressens scen. Alldeles strax så kommer överbefälhavaren Mikael Bydén hit för att prata lite om det svenska försvaret och hur vi ska försvara oss mot ryssarna bland annat. Men vi fokuserar mer på Twitter, sociala medier. Om vi ska grotta ner oss lite i det här då. Jag vet, har du tagit fram några siffror? Vet du liksom hur stort genomslag brukar man få igenom här på Almedalen? Ja, jag har börjat sätta upp i vakning, men de har inte börjat trilla in riktigt. Nej. Än. Så att på torsdag kan jag ge dig en väldigt massa siffror. Ja, men härligt. Igen då. Ja, då kör vi igen då. Ja. Och vilka ska man då följa här i Almedalen? Vilka är viktiga? Oj. Alltså, Emanuel är extremt viktig. 35 000 människor följer Emanuel. Nej, men jag vet inte om det är så himla viktigt att... Alltså, just när man är här så är det ju ett live-Twitter redan på många sätt. Alltså, så det är klart att du kan ha det som en liten guide kanske kring vad som händer och sådär. Men om du ska hålla koll på vad som är hetast just här under veckan och sådär så vet jag inte riktigt om det finns någon enskild person som är värd att följa för att liksom, som pekar ut den riktigt, utan snarare kanske ska du försöka använda verktyg. TweetDeck är ett väldigt bra verktyg om du vill använda Twitter för att då filtrera ut på en tagg vad som skrivs om Almedalen, och sen kan du ställa in så att du får de tweets som har fler än två delningar, då får du en ganska bra koll, eller fem delningar, då får du ganska bra koll på vad som är, håller på att bubbla upp varje minut nästan och sådär. Så det kan vara ett bra tips för att få koll med hjälp av sociala medier vad som har hänt. Och det jag tycker är fint också, det är att väldigt många fler har börjat livesända, eller i alla fall lägga upp material efteråt. För sociala medier är ju jättebra för korta diskussioner, men kanske inte för det här fördjupade samtalet som man får på plats. Men om det nu blir allt mer material som läggs upp i efterhand för alla som inte är här. För det är väldigt lätt att tro att allt och alla är på Almedalen. Men det finns ju många som har faktiskt börjat få semester och som också gärna vill ta del av det här. Så det tycker jag är spännande. Så hitta vilka som kör bra livesändningar och... Ja, och sen så inte vara passiv eller så, som sagt, det är ju ett live-Twitter nu den här veckan då, så att kanske snarare försöka hitta olika metoder och sätt att stöta på folk då, eller sammanhang, och vi pratade om Mingla-appen här tidigare som verkar bli en lite rätt halvhet grej här i alla fall hittills den här första dagen. Men de har ju några tusen. Ja, de påstår att de har 2000 då, eller så det. Det går i alla fall. Men som det är ett Tinder då för politiska möten kanske man kan säga. Där man swipar höger om man vill träffa den personen då, och så om den andra swipar höger också så uppstår det en träff. Och så kan man stämma samma möte och ta en kaffe någonstans. Det är ju ett väldigt bra sätt att komma från det passiva iakttagandet som kanske Twitter och andra sociala medier många gånger kan vara av fenomen, och istället bli en del av fenomenet då. Just den här veckan så kan det vara en poäng att kasta sig in i det livet som Almedalen är och lägga från mobilen och försöka gå ut och lyfta blicken och se vilka händer du kan skaka och vilka insikter du kan få när du går och lyssnar på ett seminarium. Så. För oavsett hur långt vi har kommit i det digitala så tillhör vi en generation som fortfarande tycker att den fysiska världen är den riktiga världen. Ja. Den digitala är sekundär. Mm. Så det är ju ändå med grund i det här som vi ser som faktiskt är det verkliga. Och de som lyckas på plats också skapa saker i den verkliga världen som vi kan prata om.
Det tycker jag också är intressant att se. Men vi har inte sett några snoppar från träden eller något sånt där extravagant än så länge i år. Men hörni, vi pratar lite om mingelappen. Vad annars måste ske för att vi ska utveckla bland annat sociala medier och liksom det digitala? Och då tänker jag för partierna framförallt. Ja. Vad är det som måste hända? Vad är det som måste... Är det att köpa mer Facebook-boost? Nej. Eller är det att liksom... Men jag tycker att det känns väldigt tydligt att det är olika världar fortfarande. Alltså att det blir så mycket den digitala världen. Och sen så har du liksom den verkliga världen utanför. Alltså att den smälter så sällan ihop. Alltså man skulle kunna hypa mycket bättre saker som händer där på plats. Just när väldigt många i den, ska man säga, vanliga politiska räckvidden är på plats här nu. Så finns det ju en anledning att kunna... hypa upp olika event som händer och försöka få in folk till evenemangen som man har och liksom hitta någonting som känns jag vet inte vad jag ska säga men mer autentiskt på riktigt liksom, att det inte bara blir ett här står vi och rapporterar som om vi vore en tidning till den digitala världen någonstans, utan att en och samma värld och vi har olika ingångar in i det på något sätt och du kan besöka den här på plats eller via någon annan kanal eller sådär. Det låter så flummigt man säger det, men och det är väl kanske det som är problemet, att det inte finns en tydlig manual för alla partier att följa, för då hade de gjort det för länge sedan. Men det är ju det här glappet mellan de som är infödda i den här världen och har det naturligt, som bara ser hur man ska göra. Så här berättar vi om det vi gör nu. Vi gör det här, men det råkar också vara på en digital kanal. Liksom. Men det blir oftast stolpigt liksom, när partierna gör det. Mm. Och om vi då tittar på just det här faktum att jag menar, allt fler använder också byråer utav partierna för att försöka nå fram sina budskap. Jag menar, du tar det såklart för egen intresse, men hur ser det ut? Alltså hur stor användning har partierna utav er byråer? Nej, men jag tror också att vi är där nu där vi byråer behövs för vissa saker, absolut. Men där vi också inte behövs. För att mobiltelefoner, du kan filma med så pass bra kvalitet. Du kan skapa väldigt mycket autentiska saker utan någon inhyrd människa. Så att jag tror väldigt mycket på det här att för att minska glappet mellan politiker som är där borta någonstans och mig som liten människa. Så genom att faktiskt skapa innehåll som är mer avskalat, mer naket, mer nära på något vis, så tror jag att det finns en väldig potential. Och det har vi inte sett så mycket än. Och där behövs det inte en enda människa förutom du själv som håller i mobiltelefonen egentligen. Vi ska avrunda lite och vi ska säga det också att alldeles strax så kommer då överbefälhavaren hit för att prata med oss. Men om vi tittar lite då på medielandskapet, vi medier är ju också en väldigt stor förändring nu där vi tidningarna tappar och allt fler kollar som sagt på Facebook och YouTube och andra forum. Vad ska medierna göra för att överleva då? Ja. Hur mycket tid hade alltså vi kvar? Alltså lite gratis tips här. Här kan ni måla stå i fem timmar och prata. Ja, verkligen. Nej, men det är jättespännande. Det som är... var ska man börja? Man kan väl se det att nätet bygger väldigt mycket just nu på personliga relationer just. Och att det är det som är problemet för tidningen. Att man har förlitat sig väldigt mycket på ett starkt varumärke. Nästan auktoritärt varumärke som kommer att berätta sanningen för folk och så. Och det blir, det skapar liksom den här distansen till läsaren som jag tror kommer vara allt mer problematiskt. Man behöver tydligare profiler som kan kanske skriva om sina särskilda ämnen och profilera sig tydligare och jämföra kanske hur YouTubers i allt högre utsträckning arbetar. De har en sån otroligt intim relation med alla sina tittare och skapar däremot en extremt stark relevans till dem. Och jag tror att det är den vägen som medier kommer gå allt närmare. Behålla sin journalistiska integritet givetvis, men att gå mer bort ifrån att jag är Expressen som skriver till att jag är Emanuel som skriver och jobbar på, i för sig, ett kollektiv som heter Expressen. Men egna varumärken? Alltså att ja, alltså varumärken, ja, det är ju liksom ett byråsätt att säga det på. Men personliga relationer skulle man väl säga, eller relationer överlag, är det tror jag som är vägen fram. För det var väldigt kort och ytlig. Ja. Vi måste avrunda. Jag vill bara, vad får man inte missa i Almedalen i år?
Har du någon sån här guldklimp punkt som du känner att den här ska jag gå på? Nej, men jag tycker att det är väldigt, som digital person så finns det ju extremt mycket att gå och lyssna på. För det är väldigt många seminarier som har en digital twist. Eller twist mot artificiell intelligens eller robotar eller framtidens miljöfrågor. Hur kan digitaliseringen lösa det och det? Så att jag har ju jättesvårt att välja vad jag ska gå på för att det finns otroligt mycket. Och det är ju jättespännande. Mm. Manuel? Ja, jag tycker bara att höjdpunkterna varje dag, enda som jag absolut går på varje dag, det är ju talen liksom, och det är de enda höjdpunkterna som är år efter år, att det finns någon slags samlingspunkt där man kan få en temperaturmätare över hur väl attraherar partier och partiledare en publik och hur bra går det i talet. Sådär. Så det är alltid det som jag tycker är mest intressant. Och tipset till alla, lyft blicken när vi är här i Almedalen. Hörrni, Emanuel Judy, tusen tack för att ni kom hit. Tack.